Hej. Bra. Det är bra. Där ska du sitta. Det är bra. Det är bra. Det är bra, ser du. Där ska du sitta. Det är bra. Här är stilla. Det är bra. Nej, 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 nej. Det är bra. Nej, nej, nej. Bra. Ja. Sitt. Det är bra. Det är bra. Det är bra. Bra. Så där ska det se ut, ja. Det är bra. Nej, lugn nu. Bra. Det är bra. Det är bra, ser du. Så där ska det se ut. Nej, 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 lugn nu. Det är bra. Bra. Nej, lugn nu. Ja. Hej, sitt!